Tjena Pike Knights! Att köpa fiskespö är inte alltid helt lätt. Det finns massa modeller och det finns till och med modeller inom modeller. Så i det här avsnittet då tänkte jag plocka ut 5 stycken riktigt bra spinnspön för gädda som du kan välja bland. Kör vi! Viktigt att veta när det gäller de här rekommendationerna så är att det inte är mina egna rekommendationer. Jag har gjort så att jag har skapat 2 stycken premisser för att ta med de här spöna. Det första det är att spöet fortfarande går att köpa. Det är ingen idé att jag rekommenderar spön här och sen finns de inte att köpa i butik längre. Så att de går att köpa, det var en viktig premiss för att de skulle komma med på den här listan. Den andra delen det är att, som jag brukar säga, att jag vill ha 2 trovärdiga källor på den information jag får. Så jag frågade till exempel tävlingsfiskare, butiker, tillverkare och vanliga fiskare på mina sociala kanaler. Och spön som dök upp i flera olika kanaler om man säger, som både varit rekommenderade av såväl tävlingsfiskare som väl som vanliga fiskare, det är de jag har tagit med och sparat ner till 5 stycken riktigt bra spön. Så jätteviktigt att veta, det är alltså att det här är inte mina personliga favoriter, utan det här är en samling som jag har tagit från rekommendationer utifrån. Om ni har några frågor om vilka mina favoritspön är så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna till den här videon. Först ut på den här listan så har vi ett spö från Westin, eller man kan säga nästan 2 spön. För den görs i både en V4-upplaga som är den mest rekommenderade och det är deras Monster Stick. Så Monster Stick V4, den som har blivit mest rekommenderad i den kategorin är den som är 7,9 fot lång och slänger 120 till 260 gram. Sen finns den även i en liten billigare version som är deras V3-upplaga då. Och den slänger upp till 260 gram också, men från 130 gram. Så det är 130 till 260 gram där. Men båda är lika långa då, de är 7,9 fot. Bra att tänka på med de här spöna är att det är suveräna allround-spön. Det är väldigt många som rekommenderar dem. Just för längden, lättheten och balansen i spöna. De är väldigt lätta och balanserade vilket gör att de blir väldigt sköna att fiska med under långa fiskedagar. Värt att tänka på också det är att det är handtagsdelade spön. Så de är alltså delade ner vid handtaget, inte mitt över spöet. Och det gör ju att de blir lite annorlunda att lägga in i till exempel bil eller liknande. Så tänk på det bara att de är handtagsdelade och inte spödelade. En annan sak som är bra att tänka på med Westins spön enligt min, och det är min subjektiva uppfattning. Och det är att de är något överklassade. Jag skulle säga att de här spöna är mest lämpade för sig mellan 60 till 180 max 200 gram. Istället för det här 120 till 260 gram spannet som de anger på spöet. Men det är bara min subjektiva åsikt. Är det så att du vill ha ett lite längre spö så är nästa spö på den här listan kanske någonting för dig. Och det är Gator Big Bait Explorer. Det är ett spö som är 8,5 fot långt. Det slänger upp till 180 gram och väger 245 gram tror jag. Det här spöet har blivit rekommenderat av många av mina vänner som tävlingsfiskar. Och det de lyfter det är själva klingan på spöet. Det ska vara en riktigt bra klinga med bra krokningsegenskaper och stark ryggrad. Och det är väldigt viktigt såklart för många tävlingsfiskare. Så Gator Big Bait Explorer 8,5 fot slänger upp till 180 gram är starkt rekommenderat av flera. Är det så att Westins Monster Stick inte var någonting som passade just dig men du fortfarande vill ha någonting som är väldigt allround, då finns det ett spö från BFT som är väldigt snarlikt. Spöet är BFT Lizard X i den här Stefan Trumstedt-upplagan. Slänger upp till 130 gram och är 7,10 långt. Flera som är ute efter någonting som är väldigt allround har just lyft det här spöet. Så är det så att man vill ha någonting som passar för jerkbaits, tailbeten, jiggar och så vidare och är lite kortare, då är det ett spö man ska hålla koll på. 2 av de spöna som nästan har blivit mest rekommenderade, det har varit Daivas ProRex-serier. De har en serie som är AGS som är, vad ska man säga, lite high-end. Och sen har de den som ligger strax under som är deras XR. Och av alla rekommendationer så var det verkligen så här, den ena, den andra, den ena, den andra. Så en rekommenderade AGS, nästa rekommenderade XR och så vidare och så vidare. Men i slutändan så var det faktiskt fler som rekommenderade den här ProRex XR. Och i den serien så var det ett spön som verkligen lös igenom och det är deras Sledgehammer.
Ett spö som är 8,8 fot långt, slänger upp till 220 gram. Så ett perfekt spö för det här fisket med lång lina på till exempel stora sjöar som Vänern och Vättern. Väldigt lätt fortfarande, väger bara 215 gram. Så trots sin ryggrad och trots sin längd så väger det fortfarande väldigt lite. Är det så att man känner att man vill ha ett lite lättare spö med lite lättare kastvikt för att man inte är uppe på de där högre kastvikterna, då finns det även deras Sidekick i den serien. Så det är fortfarande ProRex XR, men spöet heter då Sidekick. Och det är ett spö som är 8,6 fot lång, slänger upp till 150 gram och väger hoppande 180 gram bara. Så Daivas ProRex-serie är så att man vill ha lättare och lite, vad ska man säga, finare klingor. Då kanske man ska söka sig upp mot AGS. Men de flesta rekommendationer som jag har fått har alltså varit riktade mot deras XR-serie. Och det bygger jättemycket på väldigt bra spöringar och väldigt bra pris när folk har rekommenderat de här då. Femte och sista spön då på den här listan blir ett från Shimano. Och det är deras Yasei LTD. Ett spö som slänger 60-180 gram och är 2,55 lång. Väldigt många som lyfter det spöet för balansen i det. När man fiskar med olika spön så kommer man märka skillnaden när man håller ett balanserat spö jämfört med ett obalanserat spö. Ett obalanserat spö kommer kännas väldigt framtungt och nästan kännas jobbigt att fiska med. Medan ett balanserat spö kommer kännas betydligt lättare och i slutändan roligare att fiska med. Så vill man ha ett väldigt balanserat spö med en superstark klinga, väldigt bra komponenter, då är Shimanos Yasei LTD 2,55 meter långt, kastvikt 60-180 gram, någonting som väldigt många har rekommenderat. Det här var 5 stycken riktigt bra spinnfiskespön för gädda som jag har blivit rekommenderad att rekommendera er. Är det så att ni saknar någon spö på den här listan så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna till den här videon så vi kan ta del av era tips också. Jättetack för att ni följer med på det här avsnittet. Vet att vi lägger upp nya avsnitt varje måndag klockan 4. Så ni får jättegärna prenumerera och klicka på den där notifieringsknappen så ni inte missar någonting. Ni får hemskt gärna följa mig på Instagram också under samma namn Pike Nights. Där lägger jag upp korta recensioner, bilder på nyheter och korta nyheter till exempel. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken, ha en fantastiskt fortsatt trevlig vecka så ses vi. Tja!